Dopdagen avslutades med att det var dags att sätta oss ner och jag skulle lära honom hur bloggverktyget fungerade då. Mm. Men då gick han till ett annat rum och så kom en assistent in som jag skulle lära hur bloggen funkade. För det var hon som skulle klistra in hans inlägg senare, visade sig. Mm. Ja visst, jag lärde henne allting och gick hem på kvällen och skapade då bloggens design och gjorde även en hemsida. Jag minns den där bloggen. Ja, och hemsidan ligger fortfarande kvar. Mm. Som jag gjorde, leifgvpersson.se, med de bilder från vår promenad för övrigt. Så man ser där, man kan se då honom vandra omkring där mellan stammarna. Mm. På ägorna. Mm. Och efter någon vecka så hade jag ett nytt möte med assistenten där jag gav henne en manual för hur bloggen fungerar och sådär. Mm. Det var väl en succé den här bloggen? Ja, jag drog ju lite i trådar också för att få den uppmärksammad i media. Mm. Och efter bara 2 veckor så var det ju Sveriges största blogg. Mm. Eller en av dem i alla fall. Så att jag blev lite förvånad när assistenten ringde upp mig efter några dagar. Mm. Och lät alldeles skärrad. Eller skräckslagen egentligen. Mm. Hon sa då att Leif är väldigt, väldigt arg. Mm. Vadå, sa jag. Jag tänkte att han skulle vara glad ju. Mm. Och då hörde jag i bakgrunden hur han skrek. Alltså, det var som ett djur. Ett lejon som brann eller något. Som ylade och skrek. Att den där jäveln, han måste rätta till! Var är det tepple? Och hon försökte diplomatiskt förklara vad som hade hänt. Att jag hade ju sagt att det skulle ta 10 minuter om dagen till Leif. Ja, det upprepade jag, att det tar väl ungefär 10 minuter om dagen att skriva något inlägg eller så. Ja. Men det tar ju flera timmar! Hörde jag det bakom då. Hur ska jag kunna skriva böcker? Böcker! Skrek han där bakom. Och så när vi hade lagt på gick jag in på bloggen och såg att han hade skrivit inlägg som var 3-4 A4 sidor långa. Så jag ringde snabbt tillbaka till assistenten och sa att det räcker alltså med några meningar. Ett blogginlägg kan alltså vara i princip kolla den här länken och en länk till en artikel. Rekommenderas eller vad fan som helst. Ja. Och hon sa att det skulle hon hälsa till honom, men inte nu. För det går inte att prata med honom. Sa hon. Hon skulle ta det med honom senare. Den där jäveln! Hörde jag i bakgrunden. Hon skulle prata med honom när det hade lugnat ner sig. Ja, dagen efter hörde jag inget, så han verkade ha lyssnat, för inläggen blev också kortare. Ja. Och allt verkade ha löst sig och jag gick på semester då.